Ja. Nu ska jag försöka skjuta en ståltavla här. En rund ståltavla med en diameter på 17 cm. Jag kommer vrida in 4 mil i höjd. Sen så kommer jag även vrida in 0,2 vänster för spindriften. Skjut på 16 gånger förstoring. Och jag har fått lite vind här nu, men den kommer rakt bakifrån mig, så jag kommer inte ta med den. Vi ska se om jag kan få 2 träffar idag. Utan. Mitt i centrum. Skulle behövt flyga upp till 4,1 mil. Har lite för kallt väder nu. Skjut med tickan. 6,5. Skjut med Normas DL-fält. En dag på banan.